Då var det barkis i bjerkis. Åter igen. Ja? Ja, igen. Lilla poolen. Känns det då? Vanlig storlek. Tre. Jättefin och blank. You arrived. Såg den bra? Så. Det är en fyra, va? Ja. Jättefin i formen. Mäter den? Va? Ska vi mäta den? Ska vi göra. Här. Det väger. Två. 72. Det är en nice form på den. Mm. Den är lite så gammal. Den har en liten lus. Alltså? Härligt. Två. Fan vad rolig. Mm. Färsk lax. Tack. Grattis. tack. Ännu en morgon. Hustoft. Ja, det är 100% här. Mm. Då tar vi en till.